I den här uppgiften så har jag kolomslag. F är lika med K multiplicerat med Q1 gånger Q2 dividerat med R i kvadrat. Där R står för avståndet mellan de här två partiklarna. Och jag ska studera och se vad som händer om jag i A fördubblar laddningen Q1 medan jag behåller laddningen Q2 och avståndet mellan de här två laddningarna oförändrade. Och det jag gör är att jag tittar på kolomslag och sätter in ett fördubblat värde istället för Q1. Så jag skriver så här. Jag skriver att F, kraftens storlek, är detsamma som K multiplicerat med, och istället för Q1 så sätter jag två stycken Q1. Så jag säger 2Q1 multiplicerat med Q2. Sedan så ska jag dividera med avståndet i kvadrat, alltså R2. Och då ser jag det att jag kan, eller kan flytta den här multiplikationstvåan i början på uttrycket så att jag får 2K multiplicerat med, och så skriver jag här då Q1 multiplicerat med Q2 dividerat med avståndet i kvadrat. Och då ser jag ju det att det här, det är ju detsamma som det uttryck som jag hade i början när jag hade laddningen Q1 multiplicerat med Q2 dividerat med avståndet i kvadrat. Så om jag fördubblar Q1 så kommer jag att få en faktor 2 i det här uttrycket. Annars kommer det att se ut precis som det gjorde från början. Så om jag fördubblar Q1 så kommer jag att fördubbla kraften. Så svar. Kraften fördubblas. Och i B så ska jag göra samma sak, men då är det laddningen Q2 som fördubblas. Q1 och R är oförändrade. Så då sätter jag upp sambandet för kraften. Det är lika med konstanten K multiplicerat med. Och Q1 var ju oförändrad, så då skriver jag Q1. Men den här kraften Q2 skulle bli vara dubbelt så stor. Då blir det två stycken Q2. Sedan så avståndet förändras inte, så jag får R i kvadrat. Och då ser jag här har jag en faktor 2 som jag kan flytta fram i början på den här, på det här uttrycket. Så jag får 2K Q1 multiplicerat med Q2 dividerat med avståndet R i kvadrat. Och då ser jag återigen att det här, den här delen av uttrycket, det är detsamma som startuttrycket. Och så sen har jag en faktor 2 före. Alltså kraften är dubbelt så stor även i B. Svar. Kraften fördubblas. Sedan i C då så sätter jag F är lika med. Och då är det så att avståndet mellan de här båda laddningarna, de fördubblas. Men laddningen Q1 och Q2 är konstanta. Så då får jag konstanten K multiplicerat med Q1 multiplicerat med Q2 dividerat med avståndet. Och avståndet är dubbelt så stort, alltså 2R inom parentes i kvadrat. Det här uttrycket kan jag skriva som K multiplicerat med Q1, Q2, dividerat med 2 i kvadrat, det är 4, multiplicerat med R i kvadrat. Och här har jag då en divisionsfyra här, och det kan jag sätta längst fram. Och då sätter jag den som sådär, en fjärdedel. Och sen så sätter jag K multiplicerat med, och så sen har jag då Q1. Multiplicerat med Q2 är i kvadrat. Och så sen ser jag då att det här, den här delen av uttrycket, det är ju detsamma som den kraft som jag hade från början. Men nu har jag en faktor en fjärdedel framför, och det betyder då att kraften blir en fjärdedel så stor. Så svar. Kraften
blir 4 gånger mindre. Eller om jag vill så kan jag skriva så här, kraften blir 1/4 så stor. Det där är då samma svar. Och då har jag svarat på uppgiften.